syns det som mitt liv är något som flyger förbi. Försöker att styra, hitta kontrollen, bara något att hålla i. Nu är det dags till den här. Då stannar jag och tittar på dig. Det känns så bra. Med en kamrat som följer mig. Det känns så mysigt. Så mysigt. Så härligt. Och härligt. När du är här hos mig så fixar du sig. Du hör mig. Du hör mig. Du ser mig. Du ser mig. Jag känner mig trygg när jag är nära dig. För vi två ska alltid vara tillsammans.